Wahlström, det var på det där berömda håret idag igen. Ynka poäng ifrån semifinalen. Ja, det är ju otroligt. Alltså, det är jag inte riktigt nöjd idag, alltså, att jag inte lyckas hela vägen. Men så bra start som jag fick. Men det är svårt att behålla koncentrationen där. Man känner att det börjar så bra. Oj, kan det bli någonting speciellt här idag? Men det är bara att ta som det är. Nu har det varit underbar säsong. Och det är som jag sa tidigare, jag har njutit av varje minut. Så att självklart så hade man velat ha haft en bättre avslutning på det. Men vi är där igen. Jag pratade med någon tidigare som sa 13:e plats, 72 eller 74 poäng. Jag tror inte det är någon som har tagit det tidigare som 13:e gubbe. Så att, ja, jag får vara nöjd med det som har varit och njut av varje minut. Har det nått upp till dina förväntningar att köra VM-serien? Ja, alltså det gör det väl på sätt och vis. Eftersom jag var så nederlagstippad innan så har jag ju absolut gjort det. Men sina egna förväntningar, de är ju mycket, mycket högre. Så är det ju. Alltså det, målet var ju att stanna topp 8. Men samtidigt med de förutsättningarna jag har haft mot många av de här killarna, budgetmässigt och allting, så jag har gjort det otroligt bra. Så att jag får vara nöjd med det jag har gjort. Det låter som att du har fått blodad tand. Finns det någon chans att vi ser att du tar upp fighten och försöker kvala in igen? Jo, men det kommer jag göra, absolut. Den dag jag tappar suget efter att fightas efter en plats i GP, då kommer jag lägga av det. Sen är det ju långt borta, så att jag skulle få, att jag skulle bli permanent i GP igen. Det innebär att det kan bli tidigast 2012. Det är 2 år bort och det är lång tid. Men som jag säger, nästa år och som det känns nu, självklart. Säsongen också, just då som vi sa, var nederlagstippad och sen nå en finalplats. Det är ju, det var ju liksom toppen på det här. Tack så mycket, Magnus. Tack själva.